Tack så jättemycket. Hörrni, hur stor chans är det när man är 66 år och tycker liksom att ja, men det mesta ligger väl bakom nu i alla fall. Hur stor chans är det att man plötsligt hittar mannen i sitt liv? Inte så stor chans, eller? Nej. Men vet ni, jag var med genom exempel igår. Och de som känner mig och flera av mina vänner, de vet att om det är någonting som jag gillar så är det saxofon. Och jag har ju gjort många filmer och så här, och jag alltid vill ha haft med saxofon. Och kan ni fatta? Den här mannen, han spelade saxofon också. Vilken dubbel vinst. Kan ni inte ge Danne en applåd? Ja. Det var ju faktiskt meningen att jag skulle gå här med en annan saxofonist, men han kunde ju inte komma. Och då tänkte jag, ja men då kanske Danne kan komma, liksom, för vi spelar ju väldigt mycket tillsammans. Vi är gifta nu sen snart ett år tillbaka. Och det är ju så fantastiskt att få dela liksom, musiken som vi gör. Och nu ska vi göra en blues, jazz, eller vad är det för något? Jag vet inte. Lite fin jazz. Lite fin jazz. Så nu som ni som tycker att det där med country, liksom, det hör inte hemma i Guds hus. Nu kommer det liksom en sån där som från en sån där opera i Paul Gilbes. Det här är egentligen en godnattssång, liksom en aria. Så hon sjöng summertime för någon bebis. Och nu vill jag ju inte att ni ska somna liksom. För den går lite upp i sånt så här. Men jag hoppas att ni ska verkligen tycka om den. Nu har jag pratat alldeles för mycket. Summertime, är du med nu? Yes. Is easy.